God morgon på er! Som ni då redan har förstått så hade jag tänkt att vlogga idag. Det finns ingen speciell anledning. Jag tänkte bara att denna dag ska vara produktiv. Och ni ska få hänga med, för det är inte ofta som det här händer. Klockan är nu ungefär 9. Jag vaknade 8:30 den andra gången. Första gången vaknade jag 7:30 och jag bara, nej, I'm not going to do this. Och gick och la mig igen. Men nu är jag uppe, har precis tittat lite på Therese bloggmånad. Och ja, planen för dagen. 1. Göra frukost. 2. Göra i ordning sig. 3. Städa. 4. Filma en video. 5. Plugga, I guess. Jag vet inte vad jag ska göra till frukost helt ärligt, men det blir säkert bra i slutändan. Om ni aldrig provat att rosta sånt här bröd så är jag mycket besviken på er. Magnifikt. Sätta i mina linser. Det blev lite ändrade planer. Jag sa ju att jag skulle äta frukost, göra mig i ordning. Men jag tänkte att jag väntar med att göra mig själv i ordning tills jag har städat mitt rum så att det blir lite så här fräschare att göra sig i ordning. Och det som är så himla nice idag, det är att det är den 1 oktober. Inte bara att det är höst, att Halloween snart är här, utan jag får sätta i nya linser. Ni som har linser, ni vet känslan att sätta i nya linser. Alltså det är så bej. Steg 1 när du städar. Börja alltid att bädda sängen. Bäddat klart sängen och nu ska jag ta hand om allt det här. Yay! Så, nu är golvet helt fritt från kläder och de andra grejer som låg på det. Så, nu så ska jag torka av lite grejer och till sist dammsuga. Gissa vem som har städat klart. This girl! Jag tänkte att jag nu ska borsta tänderna och sedan sminka mig. Eller byta kläder, eller vad som än kommer före. Klockan är 10:50 och jag har nu sminkat mig klart. Sminkat mig klart, ja. Och det är dags att spela in en video. Så att, let's do this. Så där, nu har jag då redigerat, nej det har jag inte. Jag har filmat in videon och ska nu plocka ihop grejerna och sedan sätta mig och redigera. Jag hoppas att det blir en bra video, den var ganska så här random och jag hade inget manus eller sånt där. Jag hoppas att ni tyckte om den. Den här videon kommer ju ut efter, så att ni får jättegärna skriva vad ni tyckte. Men ja. Jag har nu setat i kanske en timme och redigerat. Jag har inte redigerat klart, men jag har börjat bli hungrig. Så jag hade tänkt gå ner och värma rester ifrån gårdagen, vilket är potatisgratäng och kyckling. Och efter att ha ätit så kommer jag redigera klart videon och sedan sätta mig och plugga och förhoppningsvis göra klart en del skolarbete. Eller vad som nu än finns på min to-do-list. Ja. Så, nu är jag klar med redigeringen. Klockan är 4:20. Jag tyckte faktiskt att videon blev, alltså, väldigt, jag vet inte om jag ska säga väldigt bra, men liksom snäppet under väldigt bra. Nu är det ju bara att sätta igång att plugga. Nu är klockan 6:10.
Och jag har fått en del grejer gjorda inom skolfronten, vilket är skönt. Jag skulle kunna göra mer, men jag känner att jag har varit inne hela dagen och jag pallar verkligen inte. Nu vill jag bara typ koppla av och kanske åka någonstans, jag vet inte. Något jag har planerat att göra, det är i alla fall att publicera min video som jag filmade in tidigare idag. Och kanske även börja redigera på vloggen. Vi får se. Just nu kollar jag i alla fall på en gamer som heter El Chillis GTA 5 livestream. Så att, ja, vi får se vad jag gör lite senare. Just nu tänker jag nog bara ta det lugnt och ja. Jag känner mig som Legolas när jag har den här hårfrisyren, men jag pallar inte ha något annat. Men ja, jag tvättade bort mitt smink och nu så händer det typ inget mer på den här dagen. Jag kollar på El Chillis livestream fortfarande och ska gå ner nu att och kolla på en film tillsammans med min syster och hennes kompis. The Boy heter den. En skräckfilm. Och sen så ska jag bara borsta tänderna, ta ur linserna och sen gå och lägga mig. Så det var nog faktiskt allt för den här vloggen. Jag hoppas att ni tittade om den. I sådana fall får ni jättegärna trycka på gilla-knappen. Jag vet att den kanske, att vloggen kanske inte var så rolig eller sådär. Men jag hoppas att den dög ändå. Plus att jag har försökt att redigera den på ett annat sätt som jag känner är mer lämpligt för vloggar. Alltså få vloggarna att bli lite mer så här välredigerade och sådär. Och jag hoppas att ni tyckte om det också. Men ja, vi ses i nästa video. Hejdå!